bak och du kan få låna min Glock om du vill. Det blev Fischer. Och Rush. Åh, nej. Hade det blivit lack på det. Lack. Ska du upp eller? Hoppa. Åh! Alltså de är sjuka alltså. Det är helt stört. What the fuck? Hallå, du var nere nyss. Nu blir det digade den matchen. Pipiri-papiri-pipiri-bo. Jävla kukspel. Det var 64 tick. Vad är det för jävla... Pekar fan inte alltså. Vem fan står du och håller in? Nej. Klart han är fucking short. Christian short. Jag vill också vara lika bra som de med Deger för fan. De är ju proffs. Nej. Det är easy win. Åh herregud, vad gör jag? Jag är fan riktigt jävla dålig. Får ju aldrig kunna någon spammar. Jo, han brukar. Nej, jag brukar. Händer fan aldrig. Gör att han träffar honom. Köra med pappa. Ska vi där? Ja. Du ska inte köra med pappa. Ja? Du ska köra med mig. Köra med dig. Vem var den där grabben som stod med far inne utanför huset här om då? Va? Vad fan heter han då? Någon? Ja. Nej. Ser det så en och en, men det tror jag inte. Men... Ja, jag tror inte att han heter någon. Han heter någon. Nej. N-O-O-N. Inte en chans. Du ljuger. Kitchen, low. Gör 3B. Get plant. Planta din fitta. Smart. Bra att jag på guld. Härskar. Stjärtklubbskrigaren. Guld. Guld. Jag behöver guldmun. Jag behöver guld, man. Vilken har vi? Jag vet inte om jag ska ha den. Jag har 6 kills och skit. Det ligger en... Ha. Jag har ett minne att sitta tillbaks på idag. Fan, bejta. Ja, rolig grabb. I got no scope kill and you killed me. Någon. Jag no scope.